Easygo Isofix Fäll ner stödbenet. Fäll ner handtaget. Dra ut Isofix-armarna hela vägen. Placera basen i bilsätet. Klicka i basen i bilens Isofix-fästen. Kontrollera så att båda indikatorerna visar grönt. Fäll ner handtaget. Dra basen utåt. Skjut sedan in basen hela vägen in mot bilsätets ryggstöd. Justera stödbenet så att det får kontakt med bilens golv. Klicka fast Easy Go i basen. Kontrollera att stolen sitter fast på basen och att indikatorerna visar grönt.